Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian igen. Ska gå igenom olikheter och problemlösning. Så vi börjar med olikheter. Jag har många elever som har problem med den här. Trots att man har gått igenom olikheter sedan man är liten i skolan. Men som sagt, jag ska gå igenom förligt, inte ytterligt. Det viktigaste är att ni känner till den här. A är större än B och sen, eller A är mindre än B. Så den här tecken är, den första tecken är större än, och den andra tecken är mindre än. Okej. Och då säger vi A är större eller lika med B. Och sen A är mindre eller lika med B. Vad är skillnaden mellan dessa två? Okej. Ska vi ta, jag har tallinjer här som ni ser här. 0 är i mitten då. Vi har 0 som är i mitten. Det vet ni där redan. Och till höger är positiv. Till vänster är negativ. Okej, ska vi titta. Till exempel ser vi att vi har 4 x är större än 4. Då ser vi så här. Vi börjar med 4. Så ringar vi in. Men det är ihålig. Det ska vi inte. Det ska vara inte ifylld, ihålig ska vara. Och sen sätter vi pilen mot höger. Det betyder att det ska vara från 4 uppåt. Men 4 ingår inte i beräkningen. Okej, det är samma sak när vi har x är mindre än 4. Så vi börjar fortfarande med 4. Men då gör vi till vänster istället. Då pratar ni alla tal mindre än 4, men 4 ingår inte i intervallet eller i beräkningen. Okej? Men om jag säger så här, x är större eller lika med 4, för att visa att 4 ingår, säger vi så. Så. Och sen tar vi exakt samma till höger. Skillnaden mellan dessa två nu är att när det är ihålig så berättar vi att talet är inte ingår. Men den, när den är ifylld, då berättar vi att talet är ingår. Det betyder det här, talet är från och med 4, betyder det. Här är det. Från 4 som ni ser här. Den här är från 4 uppåt. Från 4 neråt betyder det. Men det här är från och med 4 uppåt. Kanske lite fel där. Men så, kanske ni förstår att den här är från och med det här hela tiden. Okej. Så om du har x är mindre eller lika med 4. Så pratar vi fortfarande med 4. I fyllt ska det vara så. Och sen går vi till vänster. Så det är fortfarande från och med 4. Så 4 ingår i. Om det här är en lösning till en ekvation, så 4 ingår i lösningen. Om den, dessa två ingår en, är en lösning till en ekvation. Ni kommer att se senare att ni ska lösa olikheter. I problemlösning lös olikheterna, förlåt att jag sa ekvation, olikheter pratar vi om. Om det här är en lösning till en olikhet, då börjar man inte i 4. Okej? Hela tiden då 4 inte ingår i lösningen, men däremot dessa två 4 ingår i lösningen. Jag fick lite hjärnsläpp där att jag pratar om olikheter i integration.
Okej, bok så har ni sett den här beräkning och sen resultat. Och ni hade 4 är mindre än 6. Så. Och så vi skulle addera 5. Och vi kan väl addera 10 ser vi. Eller 9. Vi behöver 9. Kan vi ta? Addera 9 så har vi 4. Addera 9. Är det mindre då med än att 6 addera 9. Är 13 mindre än 15, så är vi sant. Vi subtraherar med 5 till exempel, så är det 4 subtraherar med 5 är mindre än 6 subtraherar med 5. Så har vi negativ 1 är mindre än 1. Det är sant också. Så har vi multiplicera. Med 9. Vi går tillbaka 9. Så får vi 4 multiplicera med 9. Är det mindre med 6 multiplicerar med 9. Så har vi 36 är mindre än 54. Det är också sant. Så har vi 4 multiplicerar med negativ 9. Så har vi 4 multiplicerar med negativ 9. Är det mindre då med 6 multiplicerat med negativ 9? Då har vi negativ 36 mindre än negativ 54. Då är det falskt. Okej, med division då? Division. Så har vi med, så att det blir exakt, vi säger negativ, med 2 då först. Så 4 dividerar med 2, är det mindre då med än 6 dividerar med 2. Så har vi 2 är mindre än 3, så det här är också sant. Och då dividera med negativ 2. Här har jag skrivit fel här. Dividera ska det vara. Det är division. Dera. Så är det 4 dividera med negativ 2. Är det mindre då än 6 dividera med negativ 2. Så får vi att negativ 2 är inte mindre än negativ 3. Det är falskt. Varför det? Jag ska kolla en gång till här. Jag ska ta fram en tallinje här. 0 är vår referenspunkt. Ju längre från 0 mot höger desto större. Okej, så 1 är mindre än 2. Däremot 2 är mindre än 3. Ni förstår det. Men däremot när till mot vänster, ju längre från 0 mot vänster desto mindre. Så 1 är större än negativ 2. 2 är större än negativ 3. Förstår ni? Man kan tänka på negativ 1 är varmare än negativ 2. Så förstår ni tanken där. Då här är det falskt. Hur ska man rätta till den då? Då kan man de två falska som vi har, så kan man rätta till så här. Negativ 36 är större än negativ 54. Ja,
assistere. Och här också, negativ 2 är större än negativ 3. Vad ska man dra slutsatsen? När man multiplicerar och dividerar med negativa tal så måste man byta riktning på olikheten. Så byta bara. Om det är mindre än, då blir det större än. Vi ska titta. Till exempel vi har negativ 2 är större än negativ 1 till exempel. Nej. Är större än negativ 3 ser vi. Så om vi multiplicerar den med negativ 2 igen. Negativ 2. Så får vi att det här är 4. Och det här är 6. Och det kan vi inte använda den där nummer. Vi kan byta. Därför att det är 4 mindre än 6. Det är samma sak också. När vi dividerar. Så till exempel vi har negativ 10. Är mindre än negativ 16 till exempel. Är större menade jag. Större än negativ 16. Så om vi dividerar det med negativ 2. Negativ 2. Så får vi 5. Är mindre den här gången än 8. Så när ni dividerar eller multiplicerar med det negativa tal så blir det byter man olikheten. Om det är mindre än, det blir större än. Om det är större än, då byter man till mindre än. Så det är några exempel. Markera följande intervall på en tallinje. X är större eller lika med negativ 2. Här är negativ 2. Det ska vara så här. Inte ihålig. Det ska vara hel. Och större än. Förlåt. Jag hoppas att jag kan göra det lite rakare i alla fall. Men mot höger i alla fall. Och den här 2 nu. X betyder en. Är större än 2. Alltså 2 är mindre än x. Så vi pratar om 2 först. Och det ska vara mindre än eller lika med. Så det ska vara där. Och sen det ska vara x är mindre än 5. Det här är det. Men det ska vara ihålig så. Så. Och då pratar vi bara om den här delen. Okej. Okay. Så x är större eller lika med 2. Det är det med lika med. Det betyder att 2 ingår i intervallet. Och då, men 5 gör inte det. Därför det var ihåligt. Ska vi titta mer. Temperaturen i grader Celsius en kopp kaffe kan under en tid beräknas med uttryck 90. Så det är med 2x. Där x är tiden i minuter från klockan 15.00. Lös olikheten. Så har vi 90. Subtraherar med 2x är mindre än 50. Det betyder att när och vilken tid att det blir 50 grader mindre. Mindre än 50 grader. Förlåt. Mindre än 50 grader. Så om vi när man löser olikheten så löser man lika exakt lika som man löser ekvationen. Men det finns särskilda bestämmelser som vi ska tänka också. Jag ska berätta sen. Men vi gör som vanligt. Olikhet. Ekvation. Så om vi subtraherar 90 till båda led. Så har vi. Det är 0 nu. Negativ 2x. Är mindre än. Negativ 40. Sen dividerar vi med negativ 2. Negativ 2. Och då får vi. X och sen byter vi riktningen är större än 20 minuter. Så det måste vara X än efter 15 och 20.
Så efter 15 och 20 så har man nått mindre än 50 i alla fall grader Celsius. Efter 50, efter 20 minuter. Och naturligtvis uppåt efter 15 och 20 uppåt. Det beror på hur kallt är omgivningen. Om det är så kallt så det kan frysa, men tänk er att man sitter hemma och dricker kaffe så man får rumstemperatur 20, runt 20, 25. Sommar kanske 25. Vintern är kanske runt 20, 18 ibland. Okej. Läs olikheten. Så har vi 13. Så 3 med 2x är större eller lika med 1 addera med 4x. Så är det. Vi gör exakt samma som ekvation. Om ekvationen skulle vara så här, 13 minus 2x är lika med 1 addera med 4x. Vad skulle vi göra? Vi skulle flytta den minsta, så vi skulle addera 2x till båda led. Så att den här blir 0, så har vi 13 är lika med 1 addera med 6x. Och sen subtraherar vi båda led med 1. Så att den här blir 0 också. Så får vi 6x är lika med 12. Så får vi dividera med 6, dividera med 6. Så här får vi x är lika med. Det är den som vi skulle ha gjort om det är ekvation. Vi gör exakt samma, så flyttar vi den här. Vi ska göra den till 0 genom att addera med 2x. 2x. Så får vi nu 13. Det här är 0 nu. Det här är större eller lika med 1 addera med 6x. Om vi subtraherar båda led med 1 där. Så att den här blir 0 också. Jag vill inte ha 1 där, så har vi 6x, ser ni. Det jag har skrivit lika med där, det här är 5, är större eller lika med 12. Och sen dividerar vi båda led med 6. Båda led med 6. Det betyder 2 är större eller lika med x. Byter vi den så att x kommer först. Det betyder 2 är större eller lika med. Den här betyder större eller lika med x. Det betyder att x är mindre eller lika med 2. Om vi vill ha x till vänster led. Jo, kanske det var lite tråkigt i början därför att det är väldigt, väldigt sakta. Jag gjorde det riktigt sakta. Men jag gjorde lite fortare efter ett tag. Så, jag hoppas att ni lär någonting. Lösa de uppgifterna i boken. Fastnar ni någonstans så kolla på mina genomgångar. De finns också i samma playlista sen. I den här. Med den här genomgången. Ha det bra och lycka till.